Hej och välkomna. Till den här genomgången ska handla om hur man utreder om en reaktion är i jämvikt med hjälp av reaktionskvoten Q. Reaktionskvoten Q som vi kommer använda för att undersöka om ett system är i jämvikt betecknas faktiskt på samma sätt som jämviktskonstanten. Om vi har en reaktion, allmän beteckning, på det här sättet. Det känner ni igen från föregående filmer om jämvikt. Så betecknas alltså Q på samma sätt som K. Alltså Q är lika med koncentrationen av ämnet C. Upphöjt i antalet vi har där framför. Gånger koncentrationen av ämnet D. Upphöjt i antalet. Delat med koncentrationen för ämnet A. Upphöjt i antalet gånger koncentrationen för ämnet B i antalet. Och det man ska titta på här när man ska undersöka om en reaktion är i jämvikt, det är ju när man räknar det här Q-värdet så har man en jämviktskonstant för den här reaktionen angivet. Och då ska man jämföra reaktionskvoten med jämviktskonstanten. Och då tittar man på om Q har samma värde som jämviktskonstanten K. Så säger man att systemet står i jämvikt. Men om det är så att Q, värde för Q som vi har räknat ut, är större än ämnet eller större än värdet för K, jämviktskonstanten, så säger man att reaktionen drivs åt vänster. Alltså systemet är inte i jämvikt. Men om Q är mindre än K, jo, då drivs reaktionen istället åt höger. Så den enda gången en reaktion är i jämvikt är om Q-värdet är detsamma som jämviktskonstanten, alltså när Q är lika med K. Tänkte jag skulle visa detta i ett övningsexempel. Och då har vi en fråga här, eller ett problem. I en behållare på 3 liter finns det 0,60 mol av en vätgas och det finns 0,60 mol av jordgas samt 1,5 mol av vätejodid. Är systemet i jämvikt när jämviktskonstanten är 49? Och sen har vi ju reaktionsformel här med. Alltså när H2, I2 reagerar och bildar HI. Alla är i gasform, alltså en homogen jämvikt. Så då börjar vi titta på. Metoden är faktiskt nästan likadan som från när man räknar jämviktskonstanten. Det första man börjar med är att skriva upp reaktionsformeln. Och det har vi ju redan sedan innan, men jag skriver upp den en gång till. Så här. Alltså när vätgas reagerar med jordgas så bildas det vätejodid, 2 stycken. Nu ska vi göra ett uttryck för Q. Och det gjorde vi på samma sätt som för jämviktskonstanten K. Och då får man börja med att identifiera. Jo, här har vi ämne A. Här har vi ämne B. Och här har vi ämne C. Den här kallar vi för lilla C. Den här tvåan. Eftersom vi har 2 stycken. Den. Framför de här har vi ju inga siffror. Så att där behöver vi inte höja upp någonting heller sen. Alltså är Q lika med koncentrationen för ämne C som är HI. Upphöjt i 2 eftersom vi har 2 stycken av den. Vi har inget sista ämne D här, så den behöver vi bara utesluta. Sen delar vi det med koncentrationen för vätgas. Och gånger den med koncentrationen för jordgas. På det här sättet. Då har vi gjort ett uttryck och vi har gjort en reaktionsformel. Då är det dags att beräkna koncentrationerna. På samma sätt som man gör när man ska beräkna för jämviktskonstanten K. Det är samma modell fortfarande. Vi kan börja med att skriva upp vilka ämnen vi har. Vi har ju vätejodid. Vi ska räkna ut koncentrationen för vätgas och jordgas. Koncentrationen har ju enheten mol per liter. Och uppgiften sa ju, jag tar tillbaka den. Uppgiften sa ju att vi hade 3 liter. Och att vi har 0,6 mol av vätgas, 0,6 mol av jordgas och 1,5 mol av vätejodid. Så det kan vi skriva upp.
Vätejodin var alltså 1,5 mol. 1,5 mol per 3 liter. Och slår man det här på räknaren så får man 0,5 molar, eller mol per liter. Kollar vi på koncentrationen för vätgasen så är den ju 0,2 mol. Eller 0,6 mol nu. Och det var också 3 liter såklart. Och delar man det så får man ju 0,2 molar. Och samma sak för jordgasen. 0,6 delat med 3. Och då får man 0,2 molar. Då har vi räknat ut vilken koncentration vi har respektive. Och då behöver vi för att kunna sätta in rätt siffror i det här uttrycket sen. Så det kommer nästa steg vara. Att Q är lika med. Och koncentrationen för HE har vi nu. Den är 0,5. Så den är upphöjd i 2. Och sen delar vi den med koncentrationen för vätgas. 0,2. Och multiplicerar den med koncentrationen för jodgas. Som är 0,2. Sådär. Så slår vi det på räknaren. Och slår ni det här rätt nu så kommer ni få 6,25. Det kommer vara enhetslös eftersom vi har 2 stycken här och 2 stycken här. Så tar de ut varandra. Det vi nu ska göra som är nytt är att vi ska jämföra Q-värdet med K-värdet. Och då ser vi här att K-värdet skulle ju vara 49. Och Q har vi räknat ut och det är 6,25. 6,25 är ju faktiskt mindre än 49. Det betyder att Q är mindre än K. Och om ni tittar på de här reglerna så sa ju att, om vi tar fram den här, är Q mindre än K så drivs reaktionen åt höger. Alltså är systemet inte i jämvikt och det drivs åt höger. Så A i jämvikt drivs åt höger. Sådär. Så här gör man alltså när man ska beräkna och utreda om ett system är i jämvikt. Tack så mycket för att ni tittade.